Här vinner Pablo Cuevas sin allra första ATP-titel i singel i karriären. Och Swedish Open i Båstad fick en ny segrare till slut. För först efter nästan 5 timmars fördröjning på grund av regn kom matchen igång. I samma sekund som Pablo Cuevas skulle serva tittade till och med solen fram för en sekund. Och allt ljus skulle skina på den 26-åriga uruguayanen. Han bröt omgående Joao Sousas serv och rusade fram mot en set seger med siffrorna 6-3. Det tog 30 minuter. Och andra set skulle visa sig gå än fortare. Cuevas bröt direkt och det dröjde fram till siffrorna 5-0 innan Sousa vann sitt första game. Men Pablo Cuevas släppte inte fler game. Finalen slutade 6-2, 6-1 och var över på mindre än en timme. First, well done for this week, Joao, and your team. Now I am so happy. It's my first title. Thanks for my team. Thanks for my family. Every day watching in the TV with the computer. Thank you, my brother, my friends, a lot of friends watching in the computer or in TV. Thank you, everybody, for the support of the week. Thanks for the boys, for the Chris, people of massage. I come back next year, of course. I love this city. And thank you for everything.